Vattennivån och låtsas som det regnar, vilket det antagligen också gör tills vi översvämmas. Du kan rappa om växthuseffekt och låtsas som det svänger. Jag har inte tid med miljön, men jag behöver pengar. Visst, det går bra just nu, men vem vet om några år när jag har fått med gråa hår. Måste tänka på passionen och tjäna den där miljonen. Kan inte fokusera på mellanösten-situationen. Då kommer snart Skatteverket och Kronofogden och dukar effektivt av all maten ifrån bordet. Så om jag någon gång i framtiden får barn och kör från skolan, så hade jag en bil en gång i tiden, men i kassa tog den. Varför att jag envisades med att krama träd. Jag låter någon kanske rappare ta det där. Och den dagen då det är kört för våran väg, så är jag redan död eller springer för allt vad jag är.